Om några få minuter kommer rektorsinstallationerna att ta sin början. Men innan dess vill jag som ceremonimästare här vid Högskolan i Gävle göra uppmärksamma på några detaljer i ceremonin ni nu kommer att få vara med om. Rektorsinstallationen är vid sidan av doktorskonventionen lärosätets viktigaste och äldsta akademiska tradition. I den här ljusa och familjära ceremonin lyftes redan på 1800-talet samhörigheten mellan alla världens akademiker fram. I de vackra formuleringarna framhålls denna som något av det allra viktigaste vi har att värna om. Precis som universitetstanken är detta kulturarv till sin natur just diverse, inkluderande och delar många element oavsett var i Europa man tickar. Jag vill peka på några som är element i ceremonin som annars kanske inte är så självklara. Ceremonin inleds med en procession som kan säga utgöra installationens katolska arv. I till exempel Spanien så tågar rektorer och professorer fortfarande genom stadens gator och torg likt en helgonprocession. Så att alla kan delta i att fira lärosätets självständighet och att rektorsskiftet har ägt rum. I processionen kommer ni även att se att våra professorer har akademisk högtidsdräkt. Den infördes i Sverige under Karl XIII 1809 och är faktiskt aldrig avskaffad, även om Gustav V 1909 lät meddela att akademiker inte längre var skyldiga att bära den i alla officiella sammanhang. Så kulturarvet och klädkoden som sådan lever alltså kvar. Doktorshatten och ringen känner ni redan igen. Men den broderade sammetskragen utgör ett av två distinkt franska arv i vår ceremoni. Inspirationen kommer från den gröna frack, Abidère, som Napoleon redan 1801 lät designa för medlemmarna i Institut de France, fem akademier, som fortfarande syns upp och bärs vid högtidliga tillfällen. Och redan på 1840-talet så fanns det i Sverige över 30 olika unika kragmönster, som idag är närmare 40. Genom mönstret så kan man utläsa vilket lärosäte och vilken akademi bäraren tillhör och hur långt personen kommer till sin akademiska karriär. Ett andra franskt arv utgörs av doktorsvärja, som idag är mycket ovanlig i Sverige, men som bärs allmänt i Finland och de franska akademierna. I Sverige har den ofta varit i silver, medan i Finland är gyllene. Och tittar ni väldigt noga när processionen går in så kommer ni att se att en av våra professorer idag bär sin finska doktorsvärja. Till sist så vill jag göra uppmärksam på överlämnandet av högskolans insignier. Och grundtexterna som läses här kan jag säga utgöra ceremonins tyska arv. Med rött i de första moderna rektorskedjorna vid Wiens universitet 1805. De insignier vi överlämnar är tre till antalet. Och för 1800-talets människor så utgör de en snudd på ett övertydligt parallell till den heliga treenigheten. Vikten av att lärdomen, studenterna och rektor bildar en enighet. Fadern i form av det konstitutionsbrev som visar att lärosätet har rätt att bedriva högre utbildning. Sonen i form av den första matriken av lärosätets studenter. Och till sist den heliga ande i form av rektorskedjan som utgör symbolen för den obrutna länken mellan alla högskolans rektorer. Och lägg särskilt märke till att den studentvakt som åtföljer avgående rektor förs över till tillträdande rektor efter att kedjan bytt ägare. Det är alltså egentligen själva rektoratet, snarare än rektor som person, som vakten åtföljt. Den här handlingen är signalen för att rektorsskiftet är genomfört. Fanfarer ljuder och det blir tillåtet att applådera. Med det sagt så hämtar jag nu in processionen. Då åker vi. Då är det dags. Ja, det är så vackert. Ja, det är bra. Det är det. Thank you.
Framträdande i rektorsämbetet, tillträdande rektor, ordförande i högskolestyrelsen, hedersgäster, studenter, vänner, kollegor, mina damer och herrar. Att vara rektor vid ett högre lärosäte, det kan liknas vid att delta i ett tidsmässigt mycket långt stafettlopp. Mitt lopp varade i 9 år. Det är rektor som håller i stafettpinnen i samråd med högskolans medarbetare och studenter föreslår högskolestyrelsen strategi och taktik och även takten framåt i loppet. Hur ser det då ut efter stafettbanan? Ja, för det första så är det många deltagande lag. Drygt 40. För så många är landets högskolor och universitet. Vissa lag har otroliga muskler. Uppbyggda genom generösa statsanslag från regeringen. Vissa lag har därtill en mycket fin utrustning. Speciellt anpassad för löpning. Inköpta från dit och medel. Banans karaktär växlar. Ibland relativt lättlöpt terräng, men som bakom nästa kurva kan bytas ut om man möts av ett gigantiskt motlut. Det finns också otaliga hinder efter banan. I form av nya direktiv ifrån till exempel regeringen att all utbildning ska ha forskningsanknytning. Lärosätena ska själva utvärdera sin kvalitet och stå för alla kostnader. Utbildningarna ska locka sökanden från underrepresenterat kön och studenter från studieovana hem. Och fler lärare och sjuksköterskor måste utbildas till landets samtliga lärosäten. Här gäller det att ha kraft att ta sig över dessa hinder och uppnå ett gott resultat. Och här är givetvis många muskler och fin utrustning god hjälp att uppnå dessa resultat. En annan sak som kan hända under loppet är att helt plötsligt så ändras banstruktningen. Och det händer när regeringar ersätts med nya regeringar med preferenser för andra vyer. Hur är då stämningen efter banan? Ja, konkurrensen är hård. Att vara i tätgrupperna är givetvis väldigt hedrande och kan även löna sig ekonomiskt då regeringen delar ut spurtpris i form av ytterligare utbildningsplatser och kanske ökat forskningsanslag. När jag tidigare år steg av banan efter 9 år så får jag väl inte sticka under stol med att jag var lite stel i benen. Och det är förklarligt efter alla lag som högskolan igen har passerat i loppet och som nu återfinns på relativt betydande avstånd bakom högskolan igen. Högskolans lag har också under senare år byggt upp en imponerande muskelvolym i form av till exempel en ansenlig summa, myndighetskapital, ändamålsenlig organisation och processer och framförallt ett vältimmat lag med riktning inställd på att verka för en hållbar livsmiljö för människan. Det innebär att högskolans nya rektor har ett gott utgångsläge.
Ett lag i topptrim med en vilja att övervinna alla möjliga hinder på vägen framåt. Lägg därtill en rektor med pigga ben och kanske nya idéer om hur laget ska nå nya segrar. Med detta som grund så är min bedömning att Högskolan i Gävle har ytterst goda förutsättningar att utvecklas ytterligare. Personligen så kommer jag att finnas kvar som ett litet deltidsstöd och jobba framförallt med frågor relaterat till forskningsfinansiering och samverkan. Men huvuddelen av en arbetstid kommer jag att ägna åt SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, som är mitt alma mater. Och det jag åtminstone inledningsvis kommer att arbeta med frågor som knyter an till universitetssjukhuset. För övrigt enda i sitt land. Och även frågor då som rör den veterinärmedicinska och djurskyddsvetenskapliga fakulteten. 11 Fältholm, teknologidoktor och professor i arbetsvetenskap. Jag vill er träda fram. Till att utföra det uppdrag som om hävd utgör det sista uppdrag som tillkommer en rektor. I att i ämbetet tillsättas en efterträdare. Genom beslut av regeringen den 27 april 2017 har efter förslag från högskolans styrelse ni utsätts till rektor vid högskolan i Gävle. Till er ska jag således överlämna rektorsämbetets insignier. Först överlämnar jag till er högskolans konstitutioner för att erinra er om de lagar och förordningar som reglerar högskolans verksamhet och vilka noggranna efterlevnad det åligger er att efterse. Mottag även denna artikel över de första studenter som antogs till högskolan i Gävle. Artikeln ska påminna er om rektors plikt att vaka över den akademiska ungdomens studier och seder. Till sist inträder jag er rektorsfråga. Vilken ska vara ett för alla signaltecken på den värdighet ni nu innehar? Jag uppmanar nu ceremonimästaren att överföra vakten till den efterträdare. Sedan nu allt detta blivit av mig överlämnat installerar jag er här med Ylva Fältholm som högskolan i Gävles rektor. Thank you.
högskola är inte en högskola utan studenter. Som kåraktiv arbetar man oerhört nära ett lärosäte, men ändå så långt ifrån det. Man granskar, man diskuterar, man samverkar. Man lyfter och implementerar ett studenttänk genom alla led, och man får anställa i organisationen att på ett ungefär förstå vad studenterna tänker. Men främst vad studenterna tycker. Alla studentkårer i Sverige arbetar ofta på samma sätt, men ändå kan det skilja sig markant. Samtliga har egna åsiktsdokument som styr hur organisationen ska verka mot sitt lärosäte, studenter och det omgivande samhället. Vi anser att kvalitetssäkring av befintliga utbildningar på grund av avancerad nivå är livsnödvändigt innan man utökar antalet platser och bara ser saker i siffror. Vi anser att forskningen behöver stärkas för att grundutbildningen ska kunna utvecklas i rätt riktning och tillgodose arbetsmarknadens behov. Men också för att forskningen är det som ger oss en liten möjlighet att se in i framtiden. Vi anser att alla i vårt samhälle, oavsett förutsättningar och bakgrund, ska ha möjlighet att studera vid högre utbildning, oavsett var i landet man befinner sig. Vi anser att internationaliseringen bör öka och arbetas aktivt med, och vi vill jättegärna vara en del av den framtida utvecklingen vad gäller detta arbete. Ända sedan jag började min tid som ordförande för Gävle studentkår i september 2016 har vi haft många givande dialoger med framgångsrika resultat med vår avgående rektor Maj-Britt Johansson. Tillsammans har vår samverkan ihop med flera andra viktiga faktorer gett oss kanske den allra mest åtråvärda och upplyftande utmärkelsen man kan få som lärosäte, studentkår, stad. Vi blev utsedda till årets studentstad 2017-2018. Vi på Gävle studentkår ser det som en självklarhet att rektor för vårt lärosäte samverkar med oss för att vi tillsammans ska kunna uppnå nya mål. Vi hoppas och tror att vår rektor vill fortsätta vårda den befintliga relation som finns mellan oss på Gävle studentkår och högskolan i Gävle. Och vi tvivlar inte en sekund på vår nya rektor Ylva Fältholm. För hon har redan bevisat för oss att det är studenterna som är det allra viktigaste på ett lärosäte. En högskola är inte en högskola utan studenter. Företrädare i ämbetet, ordförande i högskolestyrelsen, gästande prorektor, hedersgäster, studenter, kollegor, vänner och familj, mina damer och herrar. Tack för att ni är här idag och vill dela den här dagen med mig. Det känns fantastiskt att vara del av denna magnifika och högtidliga ceremoni. Här står jag nu med mina insignier. I och med detta så berättar vi för omvärlden att jag nu har trätt in i min nya roll, även om det faktiskt har gått mer än 100 dagar sedan jag började mitt arbete här på Högskolan i Gävle. Jag känner mig väldigt ödmjuk och tacksam inför uppdraget. Redan under rekryteringsprocessen så kände jag att jag verkligen ville komma hit. Det var både rätt tidpunkt för mig och rätt högskola. Högskolan i Gävles vision och identitet stämmer väl överens med vad jag står för, både som ledare, som forskare och lärare.
En profil med hållbarhet och hälsofrämjande arbetsliv, attraktiva och säkra arbetsmiljöer, jämställdhet och lika villkor. Jag har kommit till en högskola som är på stark frammarsch. Högskolan i Gävle firar i år 40-årsjubileum. Under de här åren så har antalet invånare i länet med eftergymnasial utbildning ökat till strax under 20%. Från bara några få procent när högskolan grundades 1977. Trots den här utvecklingen så är den formella utbildningsnivån i Gävleborgs län bland de lägsta i landet. Här har vi ett viktigt uppdrag att locka fler människor i regionen till högre utbildning och att på så sätt bidra till regionens kompetensförsörjning och tillväxt. Högskolan har vuxit genom åren och idag så finns det ett 50-tal program och omkring 400 kurser inom humaniora, samhälls- och naturvetenskap samt teknik. Socionomprogrammet och ekonomutbildningen på distans är ett par av, inte bara högskolan, utan hela landets mest populära utbildningar. Jag är den femte i raden av rektorer och jag vill tacka min företrädare Maj-Britt Johansson för hennes insatser. Under din tid som rektor, Maj-Britt, så har antalet sökande till våra program ökat med över 200%. Söktrycket till högskolan i Gävle är så stort att vi idag med stolthet kan säga att vi är en av landets mest populära högskolor. Detta är givetvis inte bara en rektors verk, men du har genom ditt ledarskap möjliggjort och drivit på denna utveckling. Du lämnar ett betydelsefullt och framgångsrikt arv efter dig. Ett arv som jag och hela organisationen kommer att bygga vidare på. I vår marknadsföring så säger vi att vi vill ge studenterna utbildning och kunskap om vad framtiden behöver och vad de också själva behöver. Med vårt hållbarhetsfokus så har vi ambitionen att studenterna ska komma ut som mer hållbara och medvetna medborgare. Det här är någonting som jag vill bygga vidare på. Jag vill stå för ett idéburet och tydligt ledarskap där jag som rektor sätter fokus på strategisk utveckling av vår forskning och utbildning. Detta vill jag göra tillsammans med medarbetare och studenter vid högskolan. Kollegialt inflytande och studentmedverkan ser jag som centrala byggstenar för utvecklingen av högre utbildning och forskning. Tillsammans så ska vi arbeta för ökad internationalisering. Vi ska arbeta för att öka mobiliteten för att en större andel av våra studenter under en period av sin utbildning studerar utomlands. Men vi ska också arbeta med integrerad internationalisering, med att inkludera internationella och interkulturella perspektiv i all utbildning, forskning och samverkan. Det kanske inte är möjligt att alla våra studenter studerar utomlands under sin utbildning. Som i Singapores lärarutbildning som jag nyligen besökte tillsammans med minister för högre utbildning och forskning och ett antal rektorer från svenska lärosäten. Men alla kan och bör få ett internationellt och ett interkulturellt perspektiv i sin utbildning. Det stärker kvaliteten i våra utbildningar och leder till förbättrade förutsättningar för att som lärosäte stötta hållbar, nationell och inte minst global utveckling. Samverkan med näringslivet och det omgivande samhället måste öka. Vi ska utöka andelen externt finansierad forskning. Vi ska arbeta för att etablera forsknings- och innovationssystem för att främja samhällets utveckling, välfärd och näringslivets konkurrenskraft och för att möta de samhällsutmaningar vi står inför regionalt i Sverige och globalt. För detta så finns det inget enkelt recept.
Men det här är ett område som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och där mina tidigare erfarenheter från Luleå tekniska universitet förhoppningsvis kan komma till användning. Både som ledare och som forskare så har jag samverkat med näringsliv och offentlig sektor och varit en del av skapandet av en kultur där det är naturligt att söka externa forskningsmedel och att göra detta i samverkan med externa samverkanspartners. Att som ensam forskare förväntas sätta sig ner och skriva en forskningsansökan fungerar inte. Man måste vara del av en forskningsmiljö där man kan lära sig av varandra. Att skapa team och att samarbeta, inte konkurrera, är centralt för detta lärande. Och jag hoppas att jag har en del att bidra med på det området. Som högskola så ska vi inte forska om utan med. Samtidigt som vi värnar den akademiska friheten så ska vi utgå ifrån vad externa aktörer och som vi samverkar med har för behov. Tillsammans med dem tar vi fram forskningsfrågor som är relevanta både för dem och för vetenskapssamhället. De ska alltså vara delaktiga i kunskapsproduktionen. För att möta de samhällsutmaningar som vi står inför, digitalisering, utanförskap, miljöhot, åldrande befolkning, så kan vi som högskola erbjuda tvärvetenskapliga forskningsmiljöer av ett slag som inte finns på till exempel ett enskilt företag eller i offentliga organisationer. Just nu så diskuterar vi om vi ska inrätta så kallade kunskapsmiljöer, vilket handlar om att skapa starka och konkurrenskraftiga utbildnings- och forskningsmiljöer med tydlig koppling till högskolans profilområden, byggd miljö och hälsofrämjande arbetsliv. Vi vill att forskningen och utbildningen ska bli allt mer integrerade. Detta ska också bidra till en ökad samverkan med det omgivande samhället. Hur forskare, näringsliv och offentlig sektor och samhälle hittar varandra finns det flera exempel på. Högskolan i Gävles fleråriga seminarieserie Forskarna på slottet är temakvällar där företrädare för näringsliv och offentlig sektor bjuds in till slottet, får lyssna på och diskutera med forskare kring en mängd olika ämnen. Under hösten så har vi också organiserat en öppen seminarieserie med kända opinionsbildare och experter om hur vi skapar en hållbar demokrati i ljuset av den aktuella samhällsutvecklingen. Det här är ytterligare ett exempel på hur vi kan vara en öppen mötesplats för samhällsdiskussioner. Vi ska också arbeta för ett breddat deltagande. I ett förslag till ändring av högskolelagen talas det nu om att universitet och högskolor ska främja ett brett deltagande. Och det här handlar om att bredda rekryteringen men också att främja ett brett deltagande bland de som redan antagits. Till exempel genom att ge studenterna ett bra mottagande och stöd under hela utbildningen. Geografisk hemvist, etnisk tillhörighet, funktionsnedsättning, ålder eller social bakgrund ska inte vara ett hinder. Det ska vara ett deltagande på lika villkor så långt det är möjligt. Mångfald bland studenter och medarbetare stärker kvalitet i både forskning och utbildning. Det är min absoluta övertygelse. Jag gjorde mina första arbetsdagar här i mitten av augusti. En perfekt tidpunkt att börja. När personalen kom tillbaka från semestern och studenterna drog in i stora skaror och fyllde våra dittills ganska tomma lokaler. Vi erbjuder ett samlat campus i, som ni säkert redan har sett, mycket vackra omgivningar. Där alla, både personal och studenter, ska känna sig välkomna och delaktiga. Och våra studenter verkar trivas. Som studentkårens ordförande just nämnde så är ju ett kvitto på det här att vi tillsammans med Gävle stad har blivit utsedda till årets studentstad av Sveriges förenade studentkårer. Och det här är vi förstås mycket stolta över.
Här är du nära till allt och vi försöker att skapa en familjär stämning. Vi erbjuder också flexibla möjligheter till nätbaserat lärande. Och det där, det är en framgångsrik väg. Nära hälften av våra studenter studerar på distans. Det här är ytterligare ett exempel på hur vi satsar på att vara en högskola för alla. Så, jag kan konstatera att efter 40 år så har Högskolan i Gävle kommit en bra bit på väg. Jag ser med glädje och förväntan fram emot att verka här och att samarbeta med medarbetare och studenter under några år framåt. När jag en dag i framtiden står här och är den som ska lämna över rektorskedjan till nästa rektor, så hoppas jag att vi även då ska kunna säga att den utbildning och den forskning som Högskolan i Gävle bedriver är exakt vad framtiden behöver. Tack.